någonting du borde göra liksom så här för hår liksom, det är att göra så här, bara ge dem så här tips hur man ska vårda sitt hår liksom. Och då tänkte jag så här, ja precis, alltså man bara, ska du ge mig tips om hur man vårdar hår liksom? Borde det inte vara lite tvärtom, att jag säger, tala om för dig hur du ska fixa ditt hår? Eftersom speciellt om den personen nu tyckte att du hade väldigt fint hår. Ja, precis. Då borde det snarare vara, hur gör du? Du, jag måste bara tala om en sak, ett nytt fenomen som har inträffat eventuellt, eller så såg jag i syne. Jag satte ner en fackla, en, två, tre block ifrån vad jag senare uppfattar som att du vet så här, sand som faller ner. Så om man gräver bort en sandbit så kan det ju falla ner massa sand. Jag satt ner en fackla, tre, alltså ibland så spanar det sand upp i luften och sen liksom hugger man på en så faller ju massa ner. Du satte ner ett vad sa du? Jo. Ja, jag satt ner i alla fall en fackla och då fick jag för mig att ja, där försvann det igen. Vänta ett tag. Fan, är det bara bugget för det? Ja, saker händer i alla fall när jag sätter ut facklor i närheten där. Ja, nu verkar det vara klart. Ja, skitsamma. Du, vet du vad? Jag måste gå på kisseriet igen, så... Ja, jag med. Men börjar du då, så löser du det här. Jag vet inte. Ska vi inte göra en tandenkiss? För att... Nu kan ju inte jag liksom filma dig när du underhåller, för att jag är ute på upptäcktsfärd. Nej, men jag kan ju berätta massa hemligheter om dig till dina lyssnare. Ja! Bra! Dra en sån här nostalgitripp eller någonting så här. Ja, skitsamma. Du får berätta vad du vill. Vad jag vill? Nej, inte vad du vill. Och, inte vad jag vill. Nej, alltså fan, berätta vad du tycker är smakligt för mina 11-åringar som prenumererar på min video här. Vad jag tycker är... Ja, använd gott om dem, eller alltså, vill du vara äventyrlig och berätta om det här skoven? Nej. Ja. Nu går jag kissa då, fan, om ni hör. Ja. Jo. Den ni ska veta om Johan. Han heter Johan Fri. Varmskott. Det är att han... nej, jag vet. Han, det är inget speciellt med honom. Men han försöker oftast få det till. Alltså. Nej, det var också överdrivet. Det gör han inte. Vad säger du? Det jag håller på med, som inte ni ser, det är att jag gör en vallgrav runt vårt hus, för jag tror att creepers inte gör så mycket skada om de är vatten. Men kolla upp Carnal Grief, det är Johans popband. Fat Lingon heter han även på YouTube. Kolla där, får ni se en annan sida av en pojk. Try it. För övrigt bor han i Arboga. Tror han är singel fortfarande, så eventuella, jag vet inte vad han vill ha, kanske en 25-årig tjej, kanske, inte jag, kanske kan passa. Ja. I don't know. Jag har ju hört det mesta du har sagt här, så... Vad så har jag sagt då? Säg det! Jo, då pluggar jag min Fat Lingon kanal. Ja. Snackar om... vet du det? Jag måste sätta ut facklor, tror jag. För att nu har det blivit natt och... ja, skitsamma. Då pluggar jag, ja, och pratar om Carnal Grief. Och ja. Sen att det var singel, var det sista du nämnde. Och att... kanske att du trodde att jag var det, och det är jag också, men alltså, nu har vi en användarbas, eller vad säger jag, har en tittarskara, ja, jag vet inte, du har ju en tittarskara på din mamma liksom, så vill att hon är, vi bor väl grannar också, du och jag och din mamma bor ju grannar, så. Ja, det gör ni. Ja, där fick jag, men vi bodde ju grannar en gång. Ja, det har vi gjort. Två gånger till. Tror jag.
två gånger i krig. Ja, Ljungstigen. Ja, nästan. Ja, på Västermålvägen. Eller du menar alltså på Västermålvägen? Ja. Ja, det är inte Västermålvägen där du bodde också, va? Oj. Ja, det var ju det. Ja, ja, men då bodde vi ju grannar. För att, ja, men det var ju ganska långt ifrån. Ja, ja. Du, nu kommer jag få bon här för att jag har tre stycken skelett som jag slåss mot. Jo, jag har ju varit bekant. Ja, du, nu kommer en spindel också. Fan, det vill jag inte. Jag kommer äta kött där och... Jag kliver ner i vattnet. Det här var inte bra. Vad har jag... Men nu är det du som får, får roa. Du, väntade innan jag roar. Ja. Ja, som ni inte ser. Alltså, Rickard spelar. Men mina graciösa följetångstagare märker så är jag jagad utav massa creepers. Tänkte jag säga. Men vi ser en creeper här och han ska försöka undvika. Vi försöker be oss till mer belysta områden. Där har vi en creeper. Vi sätter ut en grej där. Och, ja. Vänta. Mikrofon här. Nu hör ni mig säkert bättre. Och hoppas att jag var inte jättelåg förut. Jag håller i alla fall på och flyr. Och jag hoppas att för Rickards skull att han lägger på sig en normalizer för videogrejer. Så att folk hör vad han, vad jag säger på hans video. Då nu när jag inte, för jag kör normalizer på alla mina videos förutom de jag spelar in i webcam, förutom den, och undantag där också, undantag på undantag. Ja, jag vet fan hur intressant det är att höra. Men ja, nu har jag fått tillbaka, tänkte jag säga. Men nu är jag på väg tillbaka. Och Rickard är tillbaka till mikrofonen. Mina tre prenumeranter har på en fackla brunnit. Ja, precis. Jag har kollat på det två gånger alltså. Ja, precis. Och din mamma, det var en väldigt fin fackla. Och så nämnde Johan mig också. Nu, just det, vad fan, nu fick inte jag tillfälle att hålla på och berätta. Nej, precis. Eller jag fick ju tillfället, men jag tog ju inte i akt. Utan jag hade fullt... creeper! Och jag det var en creeper till. För man har en chans att vara privat när du börjar bubbla. Nej, alltså... ja, det är våra privata liv vi pratar. Alltså det är creeper efter creeper och nu... Åh, nu fick jag reda på den hårda sanningen vad en stycken okokt fläsk ger en. Hoppas du har fläsk i låda. Tre stycken. Kokta fläsk. Okokt också, men den kan jag lägga på grillen. Ja, jag behöver kokt. I den finns det kokt. Den ja, där låg det ju. Ja, det tror jag behöver minst två i alla fall. Kanske tre. Nej, jag räckte med två. Full hälsa. Åh, vad rart. Så, lite mer vin på det här tror jag. Tänkte jag säga. Nej, egentligen. Det är ett tecken på att det är dags att avrunda. När man svamlar och grejer och man ändå vill ha mer vin. Det är så här, okej. Nu... Ja, eller när det alltid är så här väldigt positivt att nu ska jag ha lite mer vin. då är det dags att inte. Nej, det vet inte fan. Alltså, jag kan hålla med. För att jag är alltid positiv till vin förutom dagen efter. Ja, okej. Okay. Framförallt när det är så här... Ja, du får ju ta hand om den. Nej, men jag har svärd som jag vevar. Ja, sådär. Dödan i tid. Det spånar en spindel eller inne? Eller inne? Ja, men hur, varför? Jo, nej, jag tror inte han spanar inne. Hoppar han över eller? Han hoppar över, vi måste ha tak. Ja, jag tror jag har försökt sagt det några gånger. Det är såhär, en av de här bisatserna jag har försökt dra i. Det är liksom att spindlar kan komma över 3 meters höjd. Eller, ja, men det är väl... Är det inte 3 meter, de här? Då borde den här snubben vara typ
1,70 eller någonting, där man är. Ja, men det ska jag stämma. Socker, vad ska vi med socker till? Socker, har du gjort socker? Mm. Men vi har ingen vete, va? Så vi kan inte göra tårta, visar man gör det. Har du snott glaset? Mm, vill du ha glaset tillbaka? Ja. Nej, jag har inte snott glas. Nej. Vad är det där då? Men det var 40, jag vet inte. Här ja. Är 61. Ja, okej. Okay. Jag tar hälften av det. Och, eller jag bör nog alltihopa. Jag vet inte, jag har ett glastak. Ja, ja, det är jättebra. Jag håller på att gespa här. Några alltså. Timmar fyller jag år i IRL inspelningstid. Ja. Inte view time. För det kan jag inte ha någon aning om när du tittar på det här. Kära nej. Tittare. Precis, men jag passar ju på att säga grattis. Nej. Utan nej. Jag håller inne grattis tills du har fyllt år, alltså tills yeah. det är rätt dag i alla fall så. Ja. Nej, vet du vilken tid du föddes? 5:30 tror jag. 5:30 då är då stod vad heter det Jupiter i ascendenten alltså. Mm. Ja precis, det är därför jag har lite bättre visum tendenser. Jo, jo, precis, det är ju det. Nu är det Creeper och en till ja, Creeper. Jag höll ju på och gjorde Valgrav. Ja, det ser jag att du har anlagt den. Men du har inkar i alla fall. Vi har en sån här där. Du laggar för mig. Jag gillar att han fokuserar på dig ett tag där. Du har pilar som du skjuter alltså. Ja. Du har skaffat vapen. Ja, jag går in så länge för att jag börjar få alltså det hackar och dålig med hälsa så att det är ingen bra kombination känner jag. Ja, det är lite lag va. Jag ska bör grilla. Och det låg en köttbit här och vi måste ha någonting vi lägger en sån där. Och lägger en sån där och pang, fick vi lika med i helgen. Jag försökte bygga tak och vart avbryten för att det var en vallgrav i vägen. Så att jag bygger så här istället. En pilbugg. En vad? Ja, alltså dina pilar eller... Ja, det kommer massa pilar som bara flyger fram och... Jaha, håller du på att fladdra en massa pilar? Ja. Ja, du har märkt det när man spelar, ja. Nej, ja, jag vet ju ungefär. Nu står det ju en massa monster och bara är stela. Det verkar vara jättebuggigt just nu. Ja, fast det är typ en av mina favoritbuggar, känner jag redan nu. Alltså. Monster som bara står och bara, nej, vet du fan. Vad ska jag göra? Står lite här. Bara står och softar en stund. Står och står, ja. Åh, stereo mo. Jag menar om det var stereo på YouTube-användarna. Vad var det som hände för dig då? Ja, men. Berätta. Alltså nu laggar det, vänta då. Ja, det knastar lite i din broadcast. Till mina tittare så jag kommer bryta här och så kommer jag tillbaka alldeles strax. Jag fortsätter fylla vallgraven. Alltså... Och varför bygger jag vallgrav? Jo, för att creepers inte ska explodera sönder vårt hus. Oh, fan, alltså det var en smart... Det är för att det inte bara avsinka, liksom, men det är ju några sekunder. Liksom. Ja. Men helt klart, alltså det är bra. Bra tänkt. Du tänker rätt, men det är så fel så många gånger. Ja, precis. Du tänker rätt, men du gör så fel. Ja. Ja. Nu skulle jag vilja ha wood. Vi planterar lite träd. Har jag något? Jag har... Nej, men tegel kan du få. Ja. Kan du använda 16 tegel? Tegel, alltså... Inte för att jag känner att tegel skulle passa här, men låt mig bli överbevisad. Tänkte jag säga. Jag kastar tegel på mig. Ja, kan det regna tegel? Kasta den panna på dig. Oh, vänta. Submission. Ja.
Det är så här liksom att alla tittare som är 11, det vill säga de flesta som jag har, tycker att det är jätteroligt. Ja, de tycker det är jättekul, men de förstår liksom inte själva innebörden det har. Jag vet inte som jag gör det, men alltså nu laggar det igen. Jag hör en spindel, men jag ser den inte. Jo, nu ser, jag bryter igen, jag ska bara reda ut en sak. Hej. Ja, nu är jag tillbaka och jag vet inte vad det var. Jag kollade på 16 bricks, seriöst. Ja, jag är kvar här och det var de han fick av mig. Ja. Och där trillade ner från min fina pera som jag byggde för att komma upp där. Ja, jag vet inte vad som var problemet, för att det var bara enbart 111 gigabyte som har spelats in, och det låter som en rolig siffra, alltså en siffra som man drar ur sig för att vara rolig, men det var faktiskt just 111 gigabyte. Och är det nu börjar det lagga igen. Nej, vänta då, jag ska kolla hur många gigabyte jag har ledigt. Vänta då, hej.